Inga segrar mot Västerås. Är det så att det är ett svårslaget lag? Ja, det är väl ingen slump att de är i toppen. Så är det ju. Vad är det som gör att de inte passar Timrå? Nja, om de passar Timrå, det vet jag inte. Hur du ser på saker, Tim. Jag tycker att andra matchen i Västerås så gör vi riktigt, riktigt bra. Jag förlorar på straff, men en riktigt bra match. Och jag tycker, frånsett första fem minuterna när vi var, jag vet inte vad, vi slarvade i passningsspelet till början, men så tycker jag att vi gör en riktigt, riktigt bra match. En vinst och en förlust mot Almtuna. Hur resonerar ni inför den matchen? Ja, de är kanske ett av de formstarkaste lagen nu, Almtuna. Att vi är medvetna om att det kommer bli en riktigt, riktigt tuff match. Så här gäller liksom, som i alla matcher, men att vara väldigt, väldigt noggrant i vårt agerande. Att inte ge egentligen dem gratis, utan ska de få göra någonting, då ska de göra bra prestationer. Och det är väl kanske det viktigaste. Kommer du att göra några förändringar? Ja, det beslutet tar vi imorgon på värmningen, men det är i princip samma trupp.